Go on there. Another opening, another show called Portalat som orkester begynte vi. Orkester som så høy støy I det, det ikke spiller vi selv. Det sier sin kvalitet I sånn. Nästa läge verer Ola Rittara Rose. Långa ta och I halvtrusen och ta där begynte att häga sig fram. Våra män AHA I fyra, Kjell Ludvig Bräckman och Palle Kristiansson och här, är få utsett som jag föreslår som möjligt till orkester. Men här tog ju inte man få vita. Jörgen Fredson här en fingertar fäder av en Dana Silverberg, som jag tror var det för 100 år sedan. Men alltså som stadigvæk dirigent Jörgen Fredson här nu känner man han I templen I Valby. Och jag ser han jag fel inte har helt rätt på han än. Och han har utsett alla riddare och ta fiskal trussen har ta nejvan vid mer än vad han mycket några gammal. Nu spelar vi alla riddare och utsett av Silverberg. Som de flesta av oss känner läge. Nästa blir Fantasy and Variation on Action av Jean-Baptiste Arban. Det således att ungen konsert utan ett solostycke eller kanske flera. Arban har för kvart gått 100 år skriva det stora verket Trompet och konsertskolan
som vår Bibelen til öllum hodblæsarne der. Her alla tar soler som vi har hørt kjøkken tøyner fra Robert Åton og 18 av Taimon. Og i der han spalt av John Wallace, som skåte, hever altså arbeidet i London i flere herrer, så har du imse ærestemme i verden, hans kjente spelare og i det leier av skotska, kongelige skotska, man heter seg, musikakademien. Vi som minnast første ferie i Åton, det sånne toner smettler ut i vakle, vita hva det vi tar nekka glede okkur til. Jeg halte at John Wallace kunne lære mester i Åton. Damer og herrar, solisteren John Wallace.
så säger fullföringrar sin att hatter mon och mittlan lärd och den ålärda. Jag vet inte vad det här har sagt något eller henne, det är skudat det bara ut. Så minnas natt av åttan är att de som har haft och hukta programmen om att bera upp till gåvar, här kommer fejler och vi skriver alltså februar och inte januar. Men som det sött i spärrkassan och det är bara alla som inte gör fejl. Eller bara alla annat här. Utan att sätta nära till Vix så må jag säga att så hotägande och flotta att höra utlänningar spela lyckas som hjärtarörande höra en åkare äcknån. Nästa läge blir Rhapsody för trombonen Brass Band by Gordon Langford. Att de få stitchen som skriver originalt för Brass Band, skriver den från fjärsen och skriver till han kända enskan trombonisten. Jag vet inte vad det är. Ja, Don Lusher. Solisteren Davor Jul Magnussen.
Og årsaken han har fyllt sitt halsa på seg. Jeg kan lese at rett at i fjør lotog han og i kappingen som Berlin skal vyskipa for öll musikkskolan nærmere, alle musikkskolan i Kongarøysen, og nå vann han ta gullmedalje for sitt spil. Første som nærkvært har vunnet gullmedalje på en trombon. Han fikk eisne heiren årets talent. Næsta, ja. Jeg tror ikke å si et årenspalte. Næsta leie er Slipstream av Philip Spark, eisne et originalstikje for brassband, en av de mest skrivande og framstikkende komponister for brassband i det. Han har hatt orkester Slipstream.
av Slipstream. En annan kjente trombonspelare hotnorkestern var ju Ove Karlsen. Och här kommer fylkjande telegram från honom i dag. Till han av hotnorkestern, hjärtat ett lock i 100 denom, min vanligt han att halta fram och sämja gav och resten. Och så gratulerar det vid att nytt instrumenten om. Jag vill inte feja ver som är viktigt om så stora deje, men februar månad är inte den bästa årsens tog jag vidja följer. Tog i värre, men om min tanke vill det vara samma viktigt om det stora balli och konserterna. Bästa inte man har ljus och etna samma framtid vinner till kara över. Och det är Kanada som är vidare. Och nu till something quite different. Det finns två hemskt kända trompet solo eller trompetkonserter. Andra är av Haydn och hin är av Hummel. Det var inte vi öll till. Detta verset är i det, men det är 200 år gammalt. Och vi spelar nu som sagt trompetkonserterna 3 satsen av Hummel. Och solisten är självande John Wallace. Han teker den gamla ljåfärden, 100 år gammalt.
Nu är spektor. Vi kommer.
Og så om jeg løte vi fullmann her etter. Og næsta lei eider Triple H Marsher. Triple H, tror jeg for H. Havnar Hotnorkester 100. Jeg må nok si. En marsjer som enda skrivaver av en av orte egne måndom. Olaf Ellingsgaard. To the occasion. Han har hatt en fullmann av Triple H. Olaf Ellingsgaard. Nästa nummer är Opus One, Cy Oliver, arrangerad av Bill Gildert, som är så standard nummer innan swing. Cy Oliver var känd i tjunon som jazzspelare, arrangör och med en annan tja Benny Goodman. Han har hatt orkester Opus One.
Og så atter til nægge helstene. Carl Nielsen, kjente danske kommunisteren, skriver med symfoni, det er mest kjent for, og han skriver et hver opera, området Maskerada, og høyest av selja i Søndermarsken enda kåre, tar det her opera framførselig her, og henne er Saulen David, eller som Saul David, som nok vil skrive, som ikke vil spille så ofte nå, utan orkesterforspillet som er nok så tiltidje. Han har hatt orkester Saul David.
Det er så vi kanskje minnes Carl Nielsen mest for at vi kona som gjør det standmynda Rasmus Effersøy. Og han skriver i eisen en fantasireise til Færøerne, her han brukte til leie som videom for å spille utsetta Silverberg, enn jeg stod jo fast et eller annet Olof-vei. man roa för man sitter här att de drar. Och så kommer trumpet bluesen cantabile Harry James som ju är känd jazzmusikare och orkesterlärare. Att hot musikstycke för flera solister. Vi har simpelthen tid att alla är i det här. Visst så är det dirigenten. Nådastålarna fram och så här. Och självande spelar John Wallace Viego. Det är programmet i Bosver. Jag är inte chaufför så jag ska komma till test. Det är bra, ni vet. Och här är
vi Marston Glendine av John R. Carr, som for alt det hever vært og i Foklafyr så vidt det var som musikkvengjere. Jeg vet ikke hva Glendine så hent ut av til, det er at gløyma, men så det stemte så ut i Odessa. Marston Glendine, vi har låta Vester. Vi tackar för det. Och vill gärna spela ett stycke där kanske. Och en annan där så vi plejer spela och mycket spalt där. Så vet du vad är det Hold the Buckler eller Bugler's Holiday. John Wallace Chambers no B. So well not there. So if he got the message, of course.
Du vill spela mig. Vi spelar Astrid. Blir det som spelar? Släppa fram ett. 76 trombones. Och så vitterveit ska John Wallace spela på en slide. Jag kan säga. Jag har inte lagt sagt det. Hade varit hemligt det där. Klappet han sig min kursved.